Hej på er! Hjärtligt välkomna till den här delen i kursen som kommer att handla om POP. I tre veckor framåt så kommer POP att vara det som står på agendan och jag som kommer att hjälpa till under den här delen av kursen heter Christian Olsson så det är jag som har hand om POP-delarna i kursen. Ni som kanske inte riktigt är klara ännu med ASB-delarna i kursen. Till er skulle jag rekommendera att ni tar och gör färdigt det där så fort det bara går så att vi är på banan med POP. För nu sätter vi igång med POP helt enkelt. Så ASB, det lägger vi, har inte i en malpåse men vi ser till att göra klart ASB-delarna så fort som möjligt och sätta igång och fundera på POP för det är det som vi ska hålla på med nu. Så POP då. POP kör vi emot webbkursservern till skillnad från Javascript och asp.net så kan vi inte köra POP-delar på våran lokala dator. Vi behöver en POP-tolk för att göra det där och webbkursservern har en POP-tolk och det är ytterst lämpligt att använda sig av den. Om du inte har ett kurskonto redan på webbkurs.ei.hv.se så för dit och skapa dig själv ett eget konto på den här webbkursservern så du kan sätta igång med POP. Vad det gäller editor att använda sig av för att skriva pop kod så väljer ni det helt själva. Jag använder gärna en editor som heter Brackets. Jag använder det i inspelningarna som jag gör bland annat. Så Brackets är en väldigt bra editor man kan använda sig av för att göra POP-kod. Eller mycket annan kod också för den delen. Om man vill så kan man använda till exempel Visual Studio Code som också är en bra editor för det där. Om ni önskar kan ni använda Nopap Faktum är att ni får använda vilken editor ni önskar. Ni får själva komma underfund med vilken som ni tycker är bäst för de olika språken helt enkelt. Någonting som ni däremot behöver använda är Cyberduck. Cyberduck är en fjärrfilhanterare och det är det som vi använder i den här Cyberduck. CyberDuck gör att du kan öppna en fil som visserligen inte finns på din dator, men du öppnar den och hanterar den och skriver kod i den som om det vore en fil som låg på din egna dator. Om du låter valet av editor vara öppet så är i alla fall valet av CyberDuck ganska enkelt. Så, CyberDuck, den behöver vi däremot. Frågor som ni har rörande POP och så vidare, ställ dem i forumet. Jag hänger på forumet och svarar på allt jag kan där. Så utan att fundera något vidare så sätt igång och koda POP. Det här blir roligt. Klarart! Go, go, go! Tack!